I en studio i Uppsala finns Peter Englund, Svenska Akademins ständige sekreterare. Välkommen till P1-morgon. Tack så mycket. Ja, Mo Yan är ju medlem i det kinesiska kommunistpartiet. Han är vice ordförande i det statskontrollerade författarförbundet. Varför valde ni en författare med så täta band med regimen? Det här priset är ett litterärt pris. Och det ges enbart på litterära meriter. Mm. Och jag har en sån här hemsk medhörning här. Och det är det enda sätt som vi kan hantera det här på. Jag hör att du har tekniska problem. Du hör dig själv... Mycket högt och mer en otäck fördröjning. Jag tror du ska ta av dig, försöka ta av dig hörluren just när du talar, och så får du sätta på den igen när jag ska ställa frågan. Då. Vi ser om vi kan lösa det på det viset. Ja, vi gör så här då. Ja. Jag hör dig svagt genom hörlurarna. Bra, då försöker jag tala extra tydligt.